det är 8 stycken elever som ställer ut på Skövde konstmuseum. Alla går på HFF, eller Högskolan för fotografi som det också kallas. De använder sig alla såklart av kameran på något sätt. Men förutom det så är vinklingarna lite olika. Ni ska nu få se intervjuer med 3 av dessa konstnärer. Det här är ett verk som heter intrapartum, som betyder under födsel eller under förlossning. Och det utspelar sig på National Maternity Hospital, som är ett BB på Irland, det största äldsta BB:et på Irland. Och anledningen till att jag gjorde det här på Irland var att det var där jag gick min utbildning. Så att det här var 4:e årskursen då, examensarbetet. Och då var det våren 2007 som jag tillbringade väldigt mycket tid på det här sjukhuset. Och syftet med, anledningen till varför jag började jobba med det här var att jag dels var fascinerad av platsen som sådan. BB, det är häftiga grejer som händer där. Och även att jag ville lyfta fram barnmorskorna som är en underuppskattad och underbetald yrkesgrupp. Framförallt på Irland, men även här är det ju, kan man ju se samma tendenser. Så att jag ville helt enkelt synliggöra barnmorskorna, och det är det som, är, som syns här bakom. Det är en del av projektet då. Att ta ut dem ifrån det rummet som de är så tätt sammanknutna med. Och dels, jag plåtade dem i en studio, så det var första steget var ju att ta ut dem från sjukhuset så. Men sen också att visa upp dem i en utställningslokal. Dels var det en ganska konstig situation att höra. Man hörde ju dels barnmorskorna som, de hade sina mantran liksom, när de hjälpte kvinnorna att föda. Och sen så hörde man ju även kvinnornas skrik och sen kanske något lite andra ljud sådär. Men det var väldigt tyst. Det var jag faktiskt ganska förvånad över, tystheten. Men under tiden då så skrev jag dagboksanteckningar med tankar och reflektioner och sådär. Ja, efter 17 timmar så var jag ganska trött i huvudet och jag vet inte riktigt, det kunde bli ganska konstiga grejer som jag skrev. Men ett urval av dagboksanteckningarna finns också i en bok då, som jag gav ut, eller som jag producerade i samband med utställningen. Det vi säger, alltså 3 filmer som jag började med filmerna 2005 då, och så sen har jag hållit på fram till nu. Och det handlar om, man kan säga att det handlar om så här undanskymda berättelser om Ostindiefararen Göteborg, som byggdes under 90-talet och början av 2000-talet i Göteborg. Så. Och man kan säga att det är huvudpersonen är dels jag och så sen dels de 2 personer som började allt och så småningom också blev utfrysta i projektet. Jag har kollat lite på dem och det känns som det är dagboksanteckningar med. Eller förde du en slags dagbok under den här tiden du var med dem? Ja, det stämmer. Jag jobbar, ömsom fotograferar, ömsom skriver dagbok. Och så sen så läser jag på, eller jag gör researcharbete på olika sätt. Så. Sen försöker jag få ner det till en berättelse som egentligen har ett början och ett slut, men som också ställer en del frågor då, som jag är intresserad av. Så. Egentligen början var det att jag hade försäkringspengar som jag hade fått. Jag hade varit med om en idrottsskada när jag var 17 och så hade jag fått pengar. Jag hade drygt 300 000 som låg på banken och var på olika högriskfonder som min mamma hade köpt. Och de gick upp och ner och sådär. Och jag tänkte, ja, men ska göra något för de här pengarna. Jag vill inte att de ska försvinna. Så att jag gick till banken. Jag lovade mina föräldrar att jag skulle gå till banken och kolla att det gick rätt till vad jag nu gjorde. Och så skulle jag få lite råd där. Och de rådde mig att köpa den här fonden som heter Ostindiefararfonden. Och jag är inte intresserad av båtar eller så. Så jag tyckte det var väldigt konstigt. Alltså att just en bank vill att en privatperson ska köpa en fond i en stor båt. Så jag började rota i det där och så insåg att banken så småningom var, jag insåg så småningom att de var en sponsor till den här båten och så. Och sen började jag hitta massa historier runt omkring och så där, som jag är intresserad av.
Det jag har gjort är två stycken bilder som vi ser här bakom, som jag kallar, det är ur en serie som håller på att bli till som heter Paralleller, där jag arbetar mycket med digitala konstruktioner. Så jag har förhållit mig väldigt fritt och konstruerat de här bilderna utifrån väldigt många negativ, kan man säga. Och jag intresserar mig väldigt mycket för rumslighet. Och det jag har varit ute efter mycket i det här är att få fram en viss känsla för en rumslighet som jag tycker jag har funnits i de här platserna. Platser som för mig, jag kallar dem ganska spirituella, för det finns någonting i dem som verkligen tilltalar mig, som jag inte riktigt kan sätta fingret på, men det är någonting med den här rumsligheten, de här räta linjerna, den inordnade arkitekturen och det här nätet som det spänner över människorna som finns i bilden. Så jag har försökt fånga det i en viss platthet också, och i ett, i någon mening en omöjlig bild i den, det jag sökt efter i den här rumsligheten. Vad är det någonting som gör att du fascineras så mycket av foto? Jag tror att det är i det här, just i det här, det finns väldigt mycket, men i det här fallet så är det nog just den egentligen paradoxen, eller den otroliga motsättningen och kontrasten i att göra, att arbeta med rumslighet och göra om det till en platt fotografisk bild. Alltså den konstiga transformeringen och det som uppstår när man gör det, alltså, det är mycket det, och möjligheten att göra, konstruera bilder som en bildmedel också, som blir så väldigt direkt, men som även tål att också fördjupa sig och titta länge på.